Nummer 6 ska visa den här lappen då. Som ni ser här, priset med moms är 1,25 priset utan moms. Jag ser en, vid kassan i en affär sitter en lapp med texten. Vad blir priset med moms på en vara som kostar 200 kronor utan moms? Så utan moms är det 200. 200 först då. Multiplicerar med 1,25 säger de. Så har vi 125 gånger 2, det är 250 med två nollor. Så har vi, och sen vi har två decimaler där då. Så har vi 250 kronor egentligen. Kostar det.